Andreas West, seriepremiären närmar sig. Västerås borta. Hur känns det att äntligen få dra igång serien? Ja, men jättebra naturligtvis. En lång försäsong som vanligt. Och börja med VSK borta, då vet vi vad vi får om man säger så. Det blir en tuff nöt att knäcka givetvis. Men tycker vi är förberedda och känns bra. Känns bara bra. Mm. Om vi pratar lite försäsongen, hur har den varit? Ja, lite upp och ner som de flesta säger givetvis. Det var ett lite ungt och nytt lag i år och mycket ska sättas. Och samtidigt väldigt inspirerande givetvis. Så att, det är många plus. Mm. Och genrepet mot Edsbyn, det blev seger. Antar att ganska positivt för er? Ja, jättepositivt givetvis. Vi fick 90 minuter med högt tempo och tycker vi spelar bra band i stundtals och får försvara oss på ett bra sätt också. Så att, också väldigt bra insats av samtliga spelare. Så att, känns bara bra. Mm. Och VSK på bortaplan alltså, hur ser du på den matchen så här på förhand? Ja, nej, men framförallt så är VSK ett bra lag och har ju visat på försäsongen också att de kommer bli starka. Och en bred trupp och många bra spelare, så att det finns ju liksom inte bara 2, 3, 4 spelare som man ska hålla koll på, utan det är ett komplett lag. Så att vi måste ju upp på allra högsta nivå om vi ska liksom ha en chans att kunna nå någon poäng där. Så att lite flyt lär vi ha och sådär. Framförallt ska vi göra en bra insats och hoppas på en bra bandymatch. Så att det är väl där vi är just nu då. Mm. Och du står ju på sidan numera. Hur tänker du bandy? Hur vill du att bandy ska spelas? Ja, men framförallt så har man haft många ledare och sina år och man har spelat väldigt länge och sådär. Men ja, jag tycker liksom att man ska göra det enkla av det. Man får absolut inte konsta till det och du måste prata ett självklart språk med spelarna så att man förstår. Många kör mycket klyschor hit och dit, men vad innebär en klyscha eller vad står klyschan för? Att du måste förklara på ett bra sätt. Och i grund och botten så handlar det om att sätta bollen på klubban till medspelaren och göra bra val. Det är där det handlar om i bandy, så att jag är väl på den nivån där. Mm. Hur kul ska det bli att dra igång? Nej, men absolut hur spännande som helst och jag är väldigt ödmjuk inför uppgiften, så att man längtar. Tack så mycket. Tack.